vaknat nya morgongäng. Klockan 7:25, ja det är Raimo. Telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja det är Raimo. Göransson. Hej då, det var Raimo som ringer dig på annons, ser du har satt ute. Jaså du. Han ringer på den här, vad hade du, en hytt eller? Ja, visst fan, ja, det hade jag precis. Jag bad pojken sätta in den, det har han gjort nu då. Ja. Men, det står där att du, den grävmaskinen den är avsedd för. Kan användas till diverse maskiner, båtar eller varför inte en busskur du? Ja, du kan ha vad fan du vill. Du vill, jag är på väg att förstå att bygga ett sånt gondolhjul. Jag vet att du har talat om att i Göteborg så har de ett sånt gondolhjul, va? Så jag har faktiskt planer på att bygga ett gondolhjul. Det första gondolen så var hytten här. Ja. Lite... Du, det här förstår du, det har varit en elektrisk hydraulgrävare som har gått på en kyrkogård i Vara. Åh jävlar du, den har gått många mil då. Den har gått inne på körgården där och grävt graver. Och sen köpte jag den och brorsan och så har vi skrotat ner själva grävaggregatet och satt där på en traktor i bak, så vi har en traktorgrävare. Du, det säger lite grann, det står 500 spänn i annonsen här, kort här bara. Jag har, ligger risigt till i pengar, jag är kort i cash som jag säger, va? Ja, ja. Jag skulle kunna tänka mig ett byte, jag har här något annat unikt för jag förstår att du gillar. Här har jag ett bulgariskt ögonbrynsätt. Vad är det för en liten väska, ser du? Där är pincett, ögonbrynskam och sen har du penna i fem nyanser från brun till svart. Ja, nej. Jag är inte spekulant. Inte alls på detta. Om jag slänger till tandpetare med dalhästmotiv, också jävligt unikt. Jag tar hytten för det så får du detta. Jag är inne på att bli om än. Jag hör dig. Inget har istället då. Men du, lycka till med detta, brorsan, istället då. Så får jag kolla till annonsen om några dagar här då. Kolla lite får du se. Ha det gött då. Jajamän. Hej vännen. Ja, hej hej. Hej hej hej. Ja, det är Raimo. Telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja, det är Raimo. Telefonerar. Raimo telefonerar. Bara hos morgongänget på Mix Megapol, Göteborg.